är vi på 67,9. Viktor Robert 69,8. Thomas Pettersson 69,2. Jonas Larsson 67,6. Och Geo Herzog på 67,8 kilo. Sen går vi ut och vi ber er kliva av scenen och låta Samir Trudi vara kvar och förbereda sig för sitt fria program. Det är bra, för det är upp de här killarna. De bjuder på sig själv. De är väl laddade. Då ser vi så här att välkommen fram att presentera sitt fria program. Han tävlar för XL Gym Göteborg. Nummer 17, Samir Trudi. Då var vi här igen, visar hela Sverige som ställer upp och vinner hela tävlingen. Så öppna ögon nu för rastan ner tillbaks. Vi kör på som förra gången, det blir samma resultat. Högst upp på pallen, knäcker hela landet. Samir står stark när de andra bara faller. Sätt er ner och Robert tar er in i hans värld. Ärligt talat grabbar, ni har faktiskt ingen chans här. 2 år äldre, många gånger tajtare. Bara äkta vara och helvete med fightare. Det här är muskelmannen, du har mycket rätt. 1000 gånger sjukare än allt annat du har sett. Ja, det är så vi gör, skapar tung skit. Tunga rader smäller på ett lika tungt beat. Sluta spela dum, du vet vem det är. Samir är i huset så alla sjunger med. S.A.